farlo. Rydberg släpper pucken till Holmbom som faller. Emma Holmbom rutinerar, den ledare som kommunicerar. Det betyder mycket för Linköping. Källing, Holmbom på returen. Som gjort comeback under säsongen och haft en bra kemi nu med Nadja Mattivi. Kloka avvägningar ofta ifrån Holmbom. Inte heller en spelare som syns så mycket, men som sagt var betydelsefull. Melinda Olsson. Halva matchen gången, det är mållöst. När Linköping kanske kan göra det första målet. Altman, fräckt, undan utav Tolos. Det skriks uppe på läktarplats. Ja, men Altman är ju duktig. Kolla på hennes teknik. Fantastiskt duktig, även om hon inte har fått till i den här finalserien. Jag tycker ändå hon är mer på alerten idag. Hon är mer på alerten idag. Man ser henne lite mer. Hon tar mer initiativ. Bra ut av Kjellbin. Vänta för länge med det där skottet, men det kommer en styr in. Vilken parad där. Med vänster benskydd ifrån Omberg. Morsett var det så skött för övrigt. Norskan med tröja nummer 18. Altman, bra bit av henne igen. Burchard lägger ner mot Helg Hansen. Schiefel. Staller läser det hela. En väldigt bra byte igen utav Linköping. Kom ihåg att Linköping alltså vunnit vid två tillfällen tidigare under säsongen mot Luleå i Luleå. När det kommer en offside-avblåsning 11 minuter gånger. Powerbreak skotten 29-12. Och vem är det som är aktiv i sitt kroppsspråk där nere? Om inte vår programledare som ropar till sig en tränare men verkar inte få ett stort gensvar. Jag tror att det är så att Glader behöver prata med sina spelare och du gör det hela att vi fortsätter ifrån kommentatorspositionen. Och det här breaket, Maria, det kommer mycket lägligt. Jag tänker att jag skulle säga det med tanke på vad du har sett i tidigare matchen. För Luleå. Ja, för Luleå. Alltså, Linköping är inte ofarliga. Vi ska inte glömma dem även om de har betydligt färre skott. Så när de väl kommer upp så måste ju Luleå ligga väldigt, väldigt närmare dem för att det är skickliga spelare här som levererar gång på gång under säsong och så kan ju även göra idag. Så att Luleå måste tajta till sitt spel i defensiven och faktiskt in mycket mer på mål i offensiv zon. För man gör inte de här enkla målen i en sån här match. Säger alltså Sveriges mest framgångsrika ishockeyspelare på damsidan, Maria Roth, som var med och tog OS-silver 2006. Många VM-medaljer har du? 2. 2005 och 2007. Senaste gången då Sverige tog VM-medaljer för övrigt. Jajamän, det stämmer. Karvinen. Bra spelat igen utav henne. Michelle Karvinen, hjärnan i den här trion. Med Nordin och med Wakefield i alla fall under den här andra perioden. Burchard. Vi hade en intervju i förra sändningen för två dagar sedan med Michelle Karvinen, precis som Hirikoski. Extremt ödmjuk och tillbakadragen och fajs. Men på isen, där är hon den som kliver fram. Ja, men många gånger ser man ju det en spelare som är på isen som levererar på ett visst sätt och kan prata enormt mycket, kanske enormt tyst utanför isen och väldigt lågmäld. Och här har vi två goda exempel på det. Extremt ödmjuka. Melinda Olsson. Färno. Och det är så att Linköping biter sig fast nu i Luleås försvarszon. Har gjort det under de senaste minuterna. Färno. Svårt att göra mål även om det är ett bra skott där. Mycket bra skott från den vinkeln. Man gäller ju att ta de här lite, nu var det inte jätteoväntat, men det är ett skott som, ett riktigt hårt skott som dessutom tar på backen där. Backens klubba och ändrar riktning lite. Men vilken scenförändring det är under de senaste minuterna då Linköping är på väg att ta över. Ja, men vi pratade ju tidigare om det. Linköping är ju pressat att vinna idag. Man måste vinna, man måste flytta ut positionerna och det är enda sättet att få spela en match imorgon igen. Så att de måste lyfta upp samtidigt som Luleå.